Julafton, jippi! Och vi är på Skansen, det är en tradition. Och det är en tradition att Bosse är med. Har du något att säga? Jag säger 466 SM-guld. 5 nya i år. Och sen cricket. Cricketen blev den 25:e sporten som vi tog SM-guld i. Och det är ganska kallt här ute, det märker ni. Så vi går in på Soliden nu. Stämningsfullt, förstår ni, att vara på Soliden på julafton och på Skansen som vi älskar. Vad vet du om Skansen egentligen, Bosse? Ja, Skansen är ju årsbarn med Djurgårdens IF. Ja, invigdes den 11 oktober 1891. Vad du vet mycket, Bosse. Men nu över till bandy. Och storyn är följande. 1912 så delade vi på guldet med IFK Uppsala. För våren gjorde att isen försvann. Och det blev alltså delat guld efter 1-1 i första matchen. Och då säger bandykillarna nu, 100 år efteråt, nu ska vi spela finalen. Vilka är de moraliska vinnarna? Och det blev Djurgårdens IF som vinner med 8-2. En härlig vinterkväll på Östermalms IP. Vilka härliga bilder. Bosse, du jobbar med fotboll, va? Ja, bra analys, Pelle. Fotbollssäsongen 2022 var väldigt intensiv. Vi kampade i Allsvenskan, Svenska Cupen och Europaspel. Vi tog det stora silvret i Allsvenskan och vi var med i semifinal i Svenska Cupen. Men framförallt Europa-äventyret som Mange Eriksson i gårdagens lucka pratade om. Men idag ska vi fokusera på gruppspelet där vi stod som segrare. Vi tog 16 av 18 poäng. Och titta på bilderna och njut från målen och höjdpunkterna under gruppspelet. För Djurgården och det är i mål! Djurgården tar ledningen! Marcus Danielsson efter 37 minuter! 0-1! Det där är rutin! Det där är rutin! Så vi går ut, vi tar med oss publiken och så gör vi en jävla prestation, gubbar! Hej! Ja. Kör! Kör! Det är klappkampspel och Djurgården gör 2-0 i 42. Eriksson, det är Eriksson, det är bra. Mål! Det är mål för Djurgården! Har ni sett på maken? Har ni sett på maken? Det är 3-0. Titta här då, titta här då, titta här då. Viking! Där har ni sett på maken? Vilken Djurgårdsfält! Vilken!
Djurgården 5. Det känns nästan overkligt. Vi ska vara obesegrade i gruppen, eller hur? Yes! Yes. Kom igen! Oj! Historiska och magiska bilder. Och nu bjuder vi på lite bilder från iskrigarna som detroniserade Allmänna idrottsklubben från Solna. Här kan ni njuta också. I hennes fina skridskåkning så fortsätter hon att skapa den här matchen. Nu vänder det igen. Ja, det är Mauermann som är fri för Djurgården. 1-0 för Djurgården! Alexis Mauermann! Ja, första AIK med jättechans åt ena hållet och sen vänder det och Mauermann visar sin fina skridskåkning. Ögren och Östlund inne för Djurgården nu tillsammans med Killing som back. Öhman kommer direkt från båset för AIK. Inne med Norin och Vemmenborn som har varit inne ganska länge nu. Här kommer avslutet och där kommer matchens sista mål. Fian Ögren. Ja, vilka härliga bilder. Och 27 december är ett nytt hockeyderby. Djurgårdens IF mot Allmänna idrottsklubben på Avicii Arena. Och sedan så vill jag också lyfta att det är annandagsbandy. Djurgården Gustavsberg på Östermalms IP. Ja, Pelle, du får inte glömma att Djurgårdens IF är den förening med störst antal åskådare och flest medlemmar. Det var viktig information, Bosse. Och nu ska vi lämna över till August och Robert. De står och fryser utanför Nannelund och de ska läsa en Djurgårdsdikt. År 1891 till sus av Djurgårdsekan. Du startade med frist humör, en följd av idrottslekan. Du sög din must, du växte upp ur Djurgårdsmyllans famn. Och världen runt man hört och hörs idag ditt namn. Må Djurgårdsandan leva i många starka år, ge kraft och kropp och lämmar emot solig vår, bär ständig sammanhållning, en evig vilja fram, må starka grenar skjuta nya skott från Djurgårds ekens stam. God jul, Robert, vi ses nästa år. God jul, August. Nu är vi på den härliga adressen Alberget 4A. Och tänk dig, här inne den 12 mars 1891 så samlades ett gäng ungdomar med John G. Jansson i spetsen och bildade vår kära förening. Bosse, vad händer nu då? Ja, Pelle. Nu är det så att den fantastiskt berömda Djurgårdskören har samlats ute på Kaknäs i år igen. Och vi lämnar därmed över till Kaknäs. Stilla natt, heliga natt, allt är fri, stjärnan blir, skiner på barnet i stallets strå.
Och det vakande fromma två, Kristus till jorden är kommen, oss är en frälsare född. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. God jul! God jul. Tack härliga Djurgårdskören, och nu har vi tänt ljuset som ni ser. Och apropå tack, har du något att tillägga? Ja, vi har stor anledning att tacka alla djurgårdare som varit med och bidragit och utvecklat föreningen det här året. Ett fantastiskt djurgårdsår. Mm. Och tack alla ni som tittat på våran fina julkalender. Och då har vi bara en sak kvar att säga, och det är god jul och gott nytt år! Och sedan är det dags för årets sista diffen! Skönt att vara här på Soliden. Jag kan inte säga skönt på julafton. Det måste vara lite mer. Jo, men vi har ju sagt välkommen julafton. Ja, men skönt. Ja, men det är skönt. Men det är vad härligt att vara här. God jul, Robert. Vi ses nästa år. Ja, det är bra. Bra inlevelse. Ja, men... ja, just det. Ge kraft åt kropp och lämmar. Och mot solen. Varför då? Vad är det? Ja, du kollar ju på Micke. Gjorde jag det? Okej. Okay. Jag fryser. 20:e omtag, det var fryser så axbettar. Okej, kom igen då. Ja, nu kör. Ja, jag orkar inte. Vi kollar inte upp på micken, kolla i kameran. Är det där som är kameran? Ja. Okej, okay, bra. Okay. Då kör vi. Och sen vill vi också säga ett riktigt gott nytt år. Hugo. Okej, okay, tyst. Okej, okay, då kör vi direkt nu när vi är folk. 1, 2, 3.